ledning. Broberg i trafik ordentligt. Sjögren går åt fel håll. Jonsson också. Och tre man mot varje håll där borta. Då ligger det till Svensson och Bengtsson. Sandberg och Höglund. Sandberg tar höjd i velodromen. Bara man Bengtsson. Ludvig Höglund som drar sig förbi Vandberg. Stånga på den bollen där. I backen sen. Nu ska vi se de tre herrmännen här bak. Han lyckas att jaga i kapp. Sjögren, Jonsson, Broberg. Ja. Hos Mattias Sjögren. Han tar vinkel höger istället. Då är vi fem ekipage kvar. Svartvagga, uttänkt för Asmus Broberg. Utgången på den här finalen. Mats Bengtsson från Köln, kvalificerar sig för A-final genom denna eminenta B-finalskörning. Andra platsen av min Ludvig i Husum, Jönköpings motorklubb och Claes Wennberg från Alingsås, trea.